Blomqvist 12 har inte gjort det. Bakareka har inte heller gjort det. Kommer Swedish Game Freak att göra det? Jaja, hur som helst. Det där var i alla fall en liten spin-off eller en remake på Puffin 20s intro som han hade på Mega Man 3. Fast han gjorde det tvärtom, han gjorde liksom... Ja, att NCS och Kalla Brygge har gjort det. Jaja, hur som helst. Hallå allihopa och välkommen till min nya Let's Play. Jag ska förklara lite varför det har skett lite ändringar. Det är så här att jag märkte nu på senare tid på Shrine att det är ganska så korkat ibland kanske att köra ett pusselspel blind som Let's Play då. Därför att för det första så är det kanske inte så jätteroligt att kolla på. Jag vet att jag har fått mindre tittare nu när jag har kört Trine då. Så att det är ju något sånt som man får kanske skylla sig själv eller någonting. Nu har jag ingen koll på tiden. Ah, ja, okej, nu vet jag nog kanske tiden. Så att ja, jag satt fast igår under inspelningen på en bana, kanske en timme eller någonting. Och jag tänkte, nej, det här kommer inte gå. Så att jag vet att jag håller mig till de spel som jag vet, som jag har klarat ut, som inte är allt för svåra. Även om detta är ett väldigt svårt spel egentligen, men väldigt charmigt och underbart och awesome och allt möjligt sånt, så vill jag ändå köra detta. Och för många av er som vet, så, eller som inte vet kanske ska jag säga, så är detta Legend of Zelda A Link to the Past. Äntligen gör jag A Link to the Past alltså. Det var ett litet tag sedan jag gjorde en Zelda-LP. Jag gjorde ju Ocarina of Time för ett tag sedan. Vi kallar oss för Fredri. Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Det har stört mig lite grann att det i A Link to the Past aldrig fått plats med mitt hela namn. Jaja, så får det vara nu. Och vi börjar i vårt hus. Ska bara se här. Sånt är volymen. För hög. Vi får ta på 25 nu så. Ja. Help me, please help me. I am a prisoner in the dungeon of the castle. My name is Zelda. The wizard Aghanim has done something to the other missing girls. Now only I remain. Aghanim has seized control of the castle and is now trying to open the seven wise men's seal. I am in the dungeon of the castle. Please help me. Och detta var ju någonting som Link drömde om, men ja, han hörde det antagligen säkert. Fredrik. Stör mig lite. Oh, ja. I'm going out for a while. I'll be back by morning. Don't leave the house. Ska man verkligen lyssna på honom? Vi gör som alla ungdomar gör idag. Skiter fullständigt i vad vuxna säger. Och här kan vi få lite hjärtan, fast vi har ju aldrig förlorat något hjärta egentligen. Så. Vår första item i spelet. You got the lamp. Now you can light torches and see your way in darkness. Har faktiskt köpt ett original Super Nintendo. Det gjorde jag förra veckan. Tyvärr så var något fel på strömmanatten. Ska försöka byta den så fort som möjligt. Så att jag kan spela Super Nintendo original istället för emulator. Köpte även en adapter så jag skulle kunna köra originalkontroller till detta. Men den verkar inte funka med min originalkontroll. Så då tänkte jag, då får jag köra med min PlayStation-kontroll. Kanske är något fel, antingen med att köra Windows 7 eller någonting, jag har ingen aning. Fredrik, I didn't want you involved in this. I told you not to leave the house. Take my sword and shield and listen. You can focus power in the blade. Hold the B button. Then release it using the secret technique handed down by our people. Fredrik, you can do it. Save the princess. Zelda is your... Your slave? Nej, jag ska. Och ja. Detta är enligt mig det bästa 2D Zelda-spelet som har släppts. För jag vet att
Jag tycker ju om Zelda 1 också ganska mycket. Men jag kan ju samtidigt förstå folk som säger att det är inte bra bara för att det är så svårt att veta var man ska gå egentligen. För det finns ju ingen direkt story i Zelda 1. Eller några... Alltså... Det finns ju ingen vägledning precis i det spelet. Så att jag kan ju förstå om folk inte är så glad för det spelet. Det kan jag ju absolut förstå. Så vi ska gå den här vägen i alla fall. Och jag glömde säga innan att den här busken som jag hoppade ner i och allting, så jag kom ner i källaren där man är tvungen till att göra för att vakterna står och oj, nu gick jag helt fel. Står och ja, vaktar, precis som en vakt ska jag. Vaktar. Det känns som att det var någonting mer jag hade att säga egentligen. Nej. Aj. Nyckel. Och så får vi kartan över hela Hyrule Castle. Kan ju vara bra. Har faktiskt idag köpt Command and Conquer Ultimate Collection. Jag älskar ju den spelserien. Favoritspelet är ju Red Alert 2, självklart. Men jag har Red Alert 3 på Xbox. Nu får jag ju ha med det i collectionen. Men jag har aldrig liksom kanske så här tyckt om att spela ett real-time strategy-spel på Xbox. Utan det är ju egentligen mer datorspel. Så att det ska jag absolut sätta mig ner och spela igenom. Börjar väl på alltid som vanligast med första spelet, Command and Conquer alltså. Som släpptes 95 eller sådär. Väldigt bra spel. Jag hoppas volymen blir bra alltså. Jag har ju sänkt ner en del, men får kolla upp när jag redigerar detta sen. Om det behöver höjas eller sänkas. Här får vi i alla fall en ny item också. You got the boomerang, give it a try to select an item, press the start button. Jag kör ju originalversionen, alltså engelska versionen då. Men det finns faktiskt en svensk översättning på detta spelet. Som Bakarek körde i sin Let's Play. Han är inte klar med den, som jag sa innan. Men det finns en svensk översättning i alla fall. Jag kan inte säga att det är en jättebra översättning, men den duger. Men den finns i alla fall. Ska vi se. Så här brukar jag göra när man besegrar den här. Slå ett lag och sen så får han göra sin grej och sen så boss key. You got the boss key, ja, det behöver jag inte läsa. Men alla vet vad en boss key är. En stor nyckel som jag kan använda till bossdörrar och sånt där. Thank you, Fredrik. I had a feeling you were getting close. Fredrik, listen carefully. The wizard is magical, controlling all the soldiers in the castle. I fear the worst for my father. The wizard is an inhuman fiend. Okay. With strong magical powers. Do you understand? Yes. Alright, let's get out of here before the wizard notices. I know a secret path, but first we have to go to the first floor. Let's go. Lite rupees. Rupees är aldrig fel att ha i detta spelet. Speciellt en grej som kommer att komma lite längre fram i spelet. Faktiskt. Även om jag vill säga så vet... även om jag vill säga vad det är, så tror jag att jag ska försöka hålla det för mig själv för att det ska bli liksom så spännande som möjligt helt enkelt. Jag vill inte spoila för mycket. Jag vet ju att många kanske bryr sig om att inte spoila för mycket liksom och sådana grejer. Jag har väl kanske aldrig egentligen varit sån
som har brytt mig kanske riktigt om det där. Jag menar, finns ju vissa Zelda LPs som jag faktiskt kollar på spel som jag inte ens har klarat, som Twilight Princess och sånt kollar jag ju på. Kollar jag på Norrbrinken och Penguin Keyens Versus, men jag har ju aldrig faktiskt klarat ut spelet själv. Så vi ska ner här, va? Jag ska se. Ja, det var det. Och likaså slutbossar och allt möjligt sånt där. There's a secret passage in the throne room that leads to sanctuary. I'm sure the old man, they will help us. Jag kollar, liksom, jag har inga problem att kolla på typ så här bossstrider och sånt där på YouTube, liksom. Jag har inte liksom kanske varit så där jätteengagerad liksom så. That ornamental shelf should help up them and open. Do you have a light? It's pitch dark inside and you can't see without one. If you're ready, let's go. Help me push it from the left. Och då ska vi över hit och så ska vi putta den över till den här sidan då. Öppnas en gång. Och så ska vi in igen. Ska vi se, vi kanske kan hinna komma fram innan jag ska avsluta första avsnittet här. Är nog tanken, tror jag. Ska vi se. Hit ska vi. Detta, den här källaren här kan vara lite så här jobbig faktiskt. Och gå igenom. Tycker jag. Det är inte det, mitt favoritställe precis. Nej, kan jag få gå igenom. Så att detta räknas inte som en dungeon. Börjar tillägga. Okej, de har låst där. Ska vi se om det här. Okej, kanske inte. Ska vi tända lite grann så att vi kan se vad vi gör. Vad vi gör, vad vi gör. Okej, det var ingen nyckel där. Ingen där. Ja, var det med. Där hade vi den. Så blir det mörkt igen. Det är lite sjukt egentligen. Det är som i Zelda 1 egentligen med. Ja, vänta. After passing through this sewers we will be very close to sanctuary. Let's be careful. Men det är som mössen i det här spelet. De i Zelda 1 så heter. Nej, vänta, det är inte mössen. Jag menar ormarna. Så är det ju. Det är som i Angry Video Game Nerd säger att de har så otroligt udda namn faktiskt. De heter ju inte liksom det som kanske man bör kalla dem. Ormarna heter inte Snake utan de heter Rope. Och Fladdermus heter inte Bats utan de heter typ Keys. Så att de har väldigt udda namn så. De här spindlarna som vad heter det? Finns i Zelda 1. De heter ju Tektites, men det finns faktiskt tydligen djur som heter Tektites. Så att lite jobbigt här kanske i början när man inte har så jättemycket liv. Sanctuary is just beyond that door. Pull the switch over there. Och då ska vi ha den här och dra i den högra här. Annars så tror jag att det kommer ner massa råttor. Så nu är vi framme vid en kyrka typ. Princess Zelda, are you are safe? Is this your doing, Fredrik? Jag står så sjukt på att jag heter Fredrik. Yes, it was Fredrik who helped me escape from the dungeon. When I was captive, the wizard said, once I have finished with you, the final one, the seal of the wise man will open. Fredrik, you must not let the land of Hyrule fall into the wizard's clutches. If he releases the seal of the seven wise men, evil power will overwhelm this land. Before that happens, before it's too late, destroy the wizard before he destroys all of Hyrule. You can do it. You can. I sense that a mighty evil force, guys. Det var mycket att snacka.
The wizard's actions and augments his magical power. The only weapon potent enough to defeat the wizard is the legendary master sword. It is said that the village elder is a descendant of one of the seven wise men. Maybe he can tell you more. I will mark his house on your map. But watch your every move. I am certain that the castle soldiers will be looking for you now. I will hide Princess Zelda here. Do not worry. Seek the elder. Do you understand? Yes. Så att vi ska faktiskt till ja, det kanske inte jag bör säga nu, men vi ska till i alla fall till en by ja, och prata med någon äldre där. Ja, hur som helst, jag kommer nog avsluta första avsnittet här. Jag är ganska nöjd att vi kom ganska så här långt ändå, första avsnittet. Hur som helst, ja, tack så mycket för att ni har kollat. Kommentera, prenumerera och gilla. Och så följ mig på Twitter. Och så syns vi imorgon igen för mer A Link to the Past. Ha det bra, hej.